Nog är utsikten bra här. Och när man står här är det lätt att tankarna går till Caspar David Friedrichs berömda målning Vandraren över dimhavet. Det är en aning ansträngande att kämpas upp till denna plats. Som en vandring upp för Skärseldsberget, Purgatorio, i Dantes gudomliga komedi. Det är utsiktspaviljongen på Älvkullen detta. En paviljong som tillhör villan på Älvkullen, Villa Älvkullen, Uddevallas troligen märkligaste hus. Hela huset är som en saga. Och H.C. Andersen skrev också år 1845 en saga som hette Älvkullen. Fast den handlar dock inte om detta hus, då denna Älvkullen började göras i ordning 1886. Älvkungen håller dock fest och bjuder in sagoväsen och djur i sagan. Precis som Ture Malmgren var känd för sina fester här. Men knappast bjöds nå ödlor och reptiler in. Och inte hängde det ormskinn här. Så ju Ture Malmgren var paniskt rädd för ormar. Ture hade ju heller inte som Älvkungen bjudit till en fest för att få några döttrar bortgifta. Då ju Ture Malmgren ju inte hade några barn. Tänk om Ture som Älvkungen hade en älva som hushållerska. Älvkullen kan dock inte som i sagan öppna sig. Men villan kan öppnas, och så sker också ett antal sommarsöndagar. Det är lite som att komma in i en saga att besöka huset. Sagor hör dock till den kulturhistoriska epoken, romantiken. Inte minst H.C. Andersens konstsagor, men även folksagor insamlade av bröderna Grimm. Vilken litterär boning detta är. Blommor finns det både här på blomsterverandan och i musikrummets burspråk. Men ingen av dessa blommor är blå. Ändå är det få byggnader som har så mycket av längtans blåa blomma som just denna. Ture Malmgrens villa har alla romantikens ingredienser, utom möjligen blomman. Längtan till exotiska miljöer, som i kinesiska tornet. Längtan till medeltiden med vindbryggan. För att inte tala om Ture Malmgrens borg. Känslan framför förnuft har utan tvekan styrt byggandet av detta originella hus med alla sina vinklar och vrår. Och mörkret och skräcken finns även här. Tänk på biblioteket som trots att ljuset letar sig in från norr, söder, öster och väster ändå ständigt har en dunkel skugga över sig. En kall isstod huserar här, sägs det. En man som är arg på Ture Malmgren. Här borde det egentligen finnas spökböcker. Lite spökhistorier som Mary Shelleys Frankenstein och Bram Stokers Dracula och Edgar Allan Poes sällsamma historier. Frågan är dock om inte Johann Wolfgang von Goethes dikt Älvkungen passar allra bäst här. Älvkungen är ju Ture Malmgren, eller kanske till och med Älvkullekungen, trots att han inte har gillat kungar så värst mycket när han levde. Älvkungen är väl ändå att betrakta som ett spöke. Men det lär Ture Malmgren också vara här. Han lär spöka här på sin rökveranda. Det är en riktig resa att vandra runt här i huset. En riktig odyssé. Tänk vad många faror och vidunder som Odysseus fick kämpa mot på sin väg hem mot Ithaka. Han som tog sig förbi cyklopen Polyphemos, Skylla och Charybdis och inte minst sirenerna. Det sistnämnda var gestalter som en blandning av kvinnor och fåglar som lockade sjömän i döden med sin fantastiskt vackra och lockande sång.
Någon annan som också lockar med sång, det är älvan som enligt sägnen sitter på Lorelai-klippan i floden Ren. Älvan som kammar sitt gyllene hår och sjunger så vackert att sjömännen tappar kontrollen över sina fartyg när dessa passerar klippan och förliser i de förrädiska strömmar som finns vid denna klippa. En av Tysklands största författare, Heinrich Heine, skrev en dikt om älvan och klippan år 1824. Detta är inte Ren utan Bäveån, och jag tror inte heller att så många fartyg har förlist här. Men älvkullen heter kullen, och villan och vyn här ska påminna oss om Lorelai. Så ansåg i alla fall Ture Malmgren. Och det var nog hans hustru, Hilma, som en gång i tiden var älvkullens älva. Mitt ute i Bäveån så ligger en konstgjord ö. En ö som kallas för Tureholm, eftersom det var Ture Malmgren som lät bygga denna ö. Och den byggdes från början för att skydda den bro han här intill hade byggt över ån. En bro som annars kunde skada svårt av vårfloden om inte denna konstgjorda ö fanns som kunde hindra detta. Ute i denna lilla ö byggde Ture Malmgren en liten bro, och på ön byggde han en berså. Kanske är detta det närmsta det går att komma just lycksalighetens ö, den som Atterbom en gång skrev om. Längtan bort till lycksalighetens ö. Det är verkligen en bild av den kulturhistoriska epoken, romantiken det. Idag vet jag inte hur mycket lycksalighet som finns på ön, men det finns i alla fall fjärrvärme på ön idag. Över Bäveån gick det en gång i tiden en färja. Det var innan Ture Malmgren lät bygga en bro över ån. Karon förde också människor över en flod med en färja. Floden Akreon, säger Dante, och Styx, säger en del andra. Fast det finns ingen färja här idag, och inte heller något dödsrike, även om det finns en kyrkogård på andra sidan bron. Östra kyrkogården ligger på andra sidan bron. Det finns ingen ringare här i klocktornet idag, och kyrkan är heller inte Notre Dame de Paris. Och Quasimodo möter här inte Esmeralda, som är Victor Hugos berömda verk från 1831. En otäck medeltida historia det. Däremot är det här en vacker kyrka och ett spännande klocktorn med ett trevligt klockspel. Nej, jag tror vi får sluta här vid Hallmans bokhandel. Och snart ska ju även stadsbiblioteket flytta till denna del av staden. I bokhandeln och på biblioteket finns det säkert tillgång till alla litterära verk som här har nämnts. Jag undrar dock vad Caspar David Friedrich hade kallat en målning med en vandrare som hade stått här i utsiktspaviljongen och blickat ut över Uddevalla. Kanske vandraren över Bäveån, vandraren över Älvkullediset, eller kanske vandraren på Odyssé i det litterära Uddevalla. Nu är vår Odyssé snart slut, och vi har kommit välbehållna fram till Ithaka. Och på vårt Ithaka behöver vi inte som Odysseus utkämpa en strid mot hustrun Penelopes alla giriga och efterhängsna nya friare som är övertygade om att Odysseus är död och själva vill bli herrar i palatset på Ithaka. Nej, vi kan lugnt blicka ut över det litterära Uddevalla, härifrån Ture Malmgrens utsiktspaviljong. Precis som Caspar David Friedrich, vandraren över dimhavet, har blickat ut över dimmorna under mer än 200 år.